Medan vi väntar på att Alexandra blir klar här så kan vi ju börja och introducera våran panel. Och om jag säger Ola, 50 miljoner downloads, vad säger du då? 2 år. Presentera dig själv lite grann. Jag grundade, eller lanserade, Pixlr.com för 5 år sedan. 3 år sedan blev jag uppköpt av ett stort amerikanskt bolag som heter Autodesk. Som ett hobbyprojekt. De köpte mig i produkten. Jag slutade på Autodesk i våras, tidig sommar. Då hade vi 67 miljoner användare och 50 miljoner downloads. 3 produkter, fotoeditorer och olika slag. Wow! Så det är troligtvis Sveriges mest okända, populära produkt ever. Marcus, jag kan säga det att jag började använda er produkt innan någon började prata om den i Sverige. Men så är jag lite så här hälsofreak också. Så introducera dig själv. Betalar du också? Jag gjorde, men inte längre. Jag har slutat faktiskt. Då måste vi bli bättre. Ja. Jag har väl inte haft ett riktigt jobb på ganska många år, om du frågar min mamma. I alla fall. Kör vice vd på Shape Up Club och hand om all så här kommersialisering och tillväxt. Innan dess så var jag på Stardoll och sålde digitala dockkläder till tjejer. Väldigt svårt att förklara för min mamma också vad det faktiskt var för jobb. Drev väl runt 100-150 miljoner installs under 4 år. Och innan dess var jag på Bildagboken som marknadschef. Oh, där. Klassiker! Klassiker. Så jag körde Ola av banan när jag var på Lunarstorm. Trauma. Allan? Yes. Presentera dig själv. Absolut. Jag heter Allan Mamedi, medgrundare av Truecaller. Ganska okänd i Sverige kanske, börjar växa lite mer idag. Våra starkaste marknader har varit emerging markets. Och vad gör vi? Vi bygger världens största globala telefonkatalog egentligen. Som används av 40 miljoner användare runt om i världen. Och Alexandra? Ja, jag heter Alexandra Bylund och jag är medgrundare i FOP. Som vi brukar beskriva som en mix mellan Instagram och iStockphoto. Det funkar så att man tar bilder och så kan man tjäna pengar på sina bilder genom att folk köper dem världen över. Om ni i panelen här får säga en enda sak. Och först ska jag säga, ni twittrar väl frågor till de här också. Så är det, vad är det absolut viktigaste för att skapa en framgångsrik app? Ska jag börja? Ja, börjar du. Jag skulle säga, det är väldigt lätt att, för man håller ju på att utveckla under en tid, så det är väldigt lätt att under den här tiden hittar man på andra grejer och andra smarta idéer inom sin lilla app. Och det tror jag de flesta har gjort som har utvecklat en app. Så mitt absolut hetaste tips är att bara göra en sak. Och det var någon som sa det här, not to do list. Det tror jag, att bara fokusera på en sak och göra det på riktigt, bara, till att börja med. Ge användaren antingen väsentlig nytta eller väsentlig underhållning, gärna tillsammans. Produkten är ju key. Marknadsföring kan inte rädda skit. Allan? Jag tror att man kan göra vilken app som helst till en succé faktiskt. Jag tror det handlar mycket om att tro på det. Och sen, jag tror det vi gjorde som var det absolut viktigaste för oss, det var att bara vara ute och prata med folk. Allt ifrån sitta på forum, svara på supportmail med lite random namn. Bara lyssna egentligen och visa att man är där. Även om du har en flashig titel så ska du ändå kunna liksom vara engagerad på Twitter eller vad det nu än kan vara. För det skapar engagement, det får folk att prata om produkten. Så att jag tror man kan lyfta vad som helst. Jag menar, när vi startade Truecaller, ingen trodde på oss. Ola? Ja, det är samma sak. Gör en kickass app. Underbar marknadsföring kunde sälja saker förr i tiden, men idag måste det finnas någon substans. Kolla vilken topp 200-lista som helst i Play Store eller App Store. Nästan allihopa är skithög kvalitet och ger bra värde. Och nu när man har sin nya app, hur syns man? Hur skapar man traction? När man precis kommer ut med dem. Ingen har en aning om vilka ni är. Ingen vet vad appen gör. Det är bara... Ni är nyfödda.
Ja, kör du. Jag har bränt ganska mycket pengar. Akta så inte ramla bort. Annonsering, PR, jobba med retention. För ett par år sedan så var det sjukt populärt att hålla på och göra så kallade burst. Det vill säga man bränner $50,000 på en kväll och har svin mycket ångest. Och sen så hoppas man på det bästa. Det jag har lärt mig är väl egentligen att köra tvärtom. Min gamla chef, han sa vi var på någon konferens i Asien och han sa att så här, jag har världens tråkigaste marknadsavdelning. Och medan så här, vad fan menar med det? Och sen så kom jag på att det faktiskt var en komplimang. Och det är just att marknadsföring är ju inte vad man trodde att det skulle vara. Man trodde att det skulle vara att göra sköna reklamfilmer och coola grejer när det egentligen är modellering. Så ekvationer och sånt som inte riktigt var det som stod i broschyren över det här sköna jobbet där man skulle få mössa på sig inomhus. Det är matte. Några andra förslag? Ja, jag tror det vi nu kan jag bara tala för Truecaller för det är den erfarenheten jag har, men det vi gjorde var faktiskt att pitcha till varenda liten bloggare. Det spelar ingen roll om det var en mamma som skrev om sitt nyfödda barn eller vad det var, för det gick alltid att hitta ett use case. Och det gjorde vi. Vi pitchade varenda liten bloggare, både stora som små, runt om i världen. Och det var alltid någon som nappade faktiskt och skrev om det. Till slut så spred det sig. Mm. Måste ta en fruktansvärd tid dock. Ja, men det är ju bara att skicka lite mail. Det är 24 timmar. Lite egna exempel och case. Ola, du har ett spännande case som belyser skillnaden också hur man jobbar med olika app stores. Ja. Detta var förra hösten. Skulle vi lansera uppföljaren till vår första app. Vår första app var nedladdad ungefär 15 miljoner på Android, 15 miljoner på iOS. Webappen hade 2,5 miljoner likes på Facebook och 4-5 miljoner unika i månaden. App nummer två, Pixel Express. Vi gjorde ett uppsamlingshit. Vi skulle lansera samtidigt Android, iOS. 12 månaders utveckling på iOS, 9 månaders utveckling på Android. Jättemycket tanke om hela marknadsföringsplanen, brandingen och alltihopa. Jag skulle sluta ganska därefter på Autodesk. Så jag bad en PM-kollega i Toronto-teamet ta hand om liksom iOS-lanseringen vad det gäller skärmdumpar, lite informationstexter och sådana saker. Medan jag jobbade jättetajt med Android-teamet och gjorde alla de sakerna själv. Och när man ska lansera i en sån kompetent kategori som foto, där alla appar är jättepopulära. Jag tror det bara är SPL som är mer konkurrensutsatt. Så måste man göra en splash. I alla fall om man kommer därifrån. Jag kommer med 15-20 miljoner nedladdningar innan och vilka liksom andra produkter var lika populär. Så det är liksom in på topp 200 måste vi göra första dagarna. Så alla material vi hade, sponsrade inlägg på Facebook, köpta kampanjer, alla våra andra apps var fulla av länkar, en stor PR-release och alltihopa. Samma dag, tjonk, ut med alltihopa. Och det är bra, både Android och iOS hamnade på topp 200. Jag tror vi landade på 80. Plats 80 i kategorin i USA. Dag två. Play Store-appen, Android-appen visade sig att den hade lite hög kvalitet. Skärmdumparna var bättre kvalitet. Mer intressant och mer besökare. Hade 5000 ratings första veckan. 5,0 i genomsnitt. iOS-appen hade lite problem, några 4-5 så här små buggar som drog ner ratingen, 3,5. Och liksom kvaliteten på skärmdumparna var inte så intressanta. Så efter en vecka så blev vi promotade av Google. En månad senare så blev vi utsedda till bästa fotoappen 2012 av Google. Så 6 veckor senare så hade vi 10 miljoner nedladdningar på Android-appen och vi hade knappt 1 miljon nedladdningar på iOS. Och den stora skillnaden var kvaliteten när vi lanserade, kvaliteten på App Store, informationen som fanns där. Och ett år senare fortfarande så laggade iOS efteråt. Så att det här misstaget vi gjorde vid lanseringen har vi inte kunnat jobba upp på hela året som har gått sedan.
Så ditt råd är, delegera inte. Pay attention. Marknadsmaterialet, informationen i butikerna, lanseringsförfarandet, kvaliteten när man lanserar. Du har 4 sekunder på dig att övertyga någon som har laddat ner din app att den är bra app. Hittar de en bugg i den så tar de en annan. Hittar de ett problem så kommer de aldrig tillbaka. Få en person att ladda ner samma app en gång till är nästintill omöjligt. Så att lansera produkter utan bra kvalitet är speciellt när man går ut så brett som vi gjorde. Du nickar instämmande, Marcus. Ja, men det är ju egentligen, jag tyckte lite så här innan att så här, panelen här, ni hade en growth hacking panel innan och sen ska vi prata om någonting annat som marknad, för att mycket av det man gör är ju att optimera produkten och upplevelsen kring produkten för att den faktiskt ska växa. Och marknadsföringen som är utanför är ju stort sett distribution, så att folk ska provsmaka. Och då gäller att man kan leverera på det och att man har modellerat kring det så att man vet vad har det för värde ifall jag får någon att haka på det här. Oavsett om man har en affärsmodell och drar in pengar eller om man inte är där än i produktfasen. Men det gäller ju att jobba med kohorter, in med dem och sen få dem att stanna och sen få dem att växa utifrån de som har kommit in. Alexandra, ni hade en rätt intressant modell för lansering. Mm, vi höll på ganska länge faktiskt. Under tiden vi utvecklade produkten så höll vi på land för land. Vi bestämde 20 länder kanske där vi ville synas. Så vi delade upp mellan oss och över tid så höll vi på att samla ihop namn på bloggare, på tidningar, intressanta sajter och kontaktade då personer i alla de här länderna. Och försökte även hitta en person i varje land som vi började prata med. Började fråga lite grann, vad tycker du om det här? Vi håller på med, vi har en idé om det här, vad tycker du? Och så väldigt så här hysch-hysch, det måste vara tyst, men vi anförtror oss till dig och vi vill gärna ha tips och sådär. Så det slutade med att när vi kastade våra stora sten då, som du pratade om innan, och, så tryckte vi på en knapp typ en dag där vi nådde ut till alla de här länderna. Så alla de här personerna blev ju som någon slags ambassadörer i de här länderna. Och alltid var det någon som kände någon journalist eller någon annan stor techbloggare eller vad det var. Så den här, det blev en explosion när vi lanserade. Vi nådde ut precis överallt man kan tänka sig. Det var hela världen och framförallt i USA. Tack vare mycket av småländerna tror jag. För det var, vi var på samma dag på TechCrunch, Mashable, The Next Web. Det var New York Times, Wire och till och med på amerikansk tv på CNN. Så det var en helt galen explosion. Mycket tack vare tror jag att vi höll på under så lång tid. Och vi började lära känna folk under tiden. Och det var att trycka på en knapp och då sattes hela det här igång. Det skulle jag göra igen om jag skulle göra om det. Hur viktigt, vi har pratat lite grann om det här, men hur viktigt är det konkurrensen att snabbt komma upp på listorna och ha de här rätta liksom ikoner och beskrivningar och allting sånt där? Det är superviktigt, men att ta sig in på listan är ju en grej, men det du ska ha gjort innan det är att optimera produkten och hela marknadssnurran egentligen så att du inte bara bränner en massa pengar och köper skräptrafik från Kina med amerikanska App Store-konton till exempel som var populärt för något år sedan. Bara för att klättra på topplistan, för att om du inte har produktbärighet eller liksom marknadsmekanikerna så kan du inte försvara dig. Då har du ju, det blir som att kissa ner sig, att det blir varmt först men sen blir det väldigt kallt. Någon annan? Ta upp bollen. Det beror på vilken kategori man är, vilken produkt man har. Den kategorin som jag var i, foto, var ju den som var ibland de värsta. Det finns så sjukt många bra appar. App nummer 22 och nummer 23, båda två är svinbra, vilken skulle du ladda ner? Så visuell optimering, hur får man fram bästa ikonen? Om du söker efter någonting, vilken av apparna kommer du klicka på? Bara göra snabb AB-testning innan du testar liksom. Det här är rubriken och lite extra keywords som vi vill ha i namnet. Skicka ut den på Google, kör lite AdWords, se vilken som får mest klickfrekvens. Upp med ikonen om ni har någon typ av webbsida ni kan köra AB-testning på. Dra upp 3 ikoner som ni jobbar med, se vilken som folk visuellt mest gillar. Ladda ner alla konkurrenters appar, installera dem på din telefon, lägg in er app och se om folk reagerar till er ikon eller några av konkurrenternas ikoner som syns bäst.
hela tiden så här, optimera alltihopa, för sen när den väl lanseras, så speciellt i den kategorin som jag var i, så är det do or die. Annars är det ett sjukt jobb att klättra på listorna. Är man i en annan kategori, om man har en support-app för något befintligt, en bank-app eller Shape-up club eller sådana som jobbar långsiktigt med användare och så vidare, så är det ett helt annat jobb. Då behöver man inte... Det är inte krig på samma sätt i år som i foto eller spel eller social networking. Inte heller jätteenkelt att ta sig in i. Nej. Hur mycket av det märker ni, Allan? App-ikonen har jättestor påverkan, det märkte vi faktiskt. Vi satt och mixade väldigt mycket och sen testade vi lite med namnet där och tog bort och la till lite populära ord. På Google Play är det ganska enkelt att testa sig fram, för de har ju en sån här autocomplete, så att börjar du mata in så autocompleten så ser du exakt vilka keywords som är populärast, så då kan man välja ut dem. Men jag vet inte riktigt om jag håller med om det här med att man ska trycka ut allting, trycka på en knapp, för det misstaget gjorde faktiskt vi. Och beroende på hur mycket trafik man får så kan det få andra konsekvenser. Min bakgrund är tekniker, jag är ingenjör i grund och botten, så att jag vet ju vad system pallar av. Det vi gjorde i mars månad, vi gjorde en riktigt stor PR-kampanj, Truecaller 3.0, pitcha hur många tidningar som helst, och vi fick så mycket traction så att våra servrar låg ner en hel vecka. Och Google Play är lite annorlunda, för att rankingen baseras på hur många som har kvar din app. Mm. Och alla som hade vår app, de som hade appen tidigare, avinstallerade den, för att det funkade inte på en hel vecka. För att det kom in så mycket trafik. Så att det var vårt misstag faktiskt. Slå på den stora tron om man inte är beredd. Liksom. Tycker ni att det skiljer sig launch- och marknadsföringstaktikerna mellan olika kategorier av appar, spel, produktivitets, nyttoappar som Shape-up Club och Truecaller och till exempel rena business-to-business-appar? Mer svårighetsgraden. Mm. Alltså, metoderna är ju rätt samma. Det är bara det att ska du in i spel så... kan du inte, då måste du vara rätt perfekt på allting. Någon annan? Nej, jag håller med. Ja. Vad ser ni de vanligaste fel och misstagen som kanske just yngre appar gör eller yngre team som inte hållit på så länge som ni? Att man bygger fel sak. Man löser inte ett tillräckligt stort problem eller man gör ingenting som folk... faktiskt. Man gör inte grejer som skalar. Att man måste tänka, finns det faktiskt en marknad för det här? Och sen vara lite krass mot sig själv. Och inte, nu, om man är tre pers kanske man inte ska köra Android, iOS och webb samtidigt och tro att man ska få ihop det. Utan det är så här, välj rätt grej och fokusera. Och kanske det här att man, tycker jag, att man lätt blir lite desperat i jakten på att få den här exponentiella tillväxten. Att man gärna hittar fler nya grejer att göra istället för att stanna upp och analysera det som man har och håller sig till än en gång det här som man en gång bestämde att man skulle göra. Lite så ängstigt att man försöker få in allt eller fler saker. Vi vill ju tjäna pengar, så vad ser ni som de bästa strategierna? Är det en betalapp där vi betalar när jag laddar ner eller in-app purchases eller någon större tjänst med prenumerationstjänst? Vi började med engångsbetalning. Det funkade 2011 kanske. Mm. Och där har man inte så mycket konkurrens heller, för att de flesta apparna är ju nästan gratis. Men det skalar inte på samma sätt. Idag har vi en freemiumtjänst egentligen som bygger på att appen är gratis att ladda hem. Sen kan du låsa upp vissa premiumfunktioner genom att kolla kanske på ett reklamklipp eller betala. Mm. För oss har det funkat rätt bra. Vi körde en pilot, vi la ner 2 månaders arbete. Idag gör vi nästan break-even och då är vi ändå 30 anställda. Mm. Men det gäller att tweaka och man måste byta strategi rätt fort. Vi testade först med krediter. Efter 2 månader märkte vi att det funkar inte. Och då bytte vi direkt till en annan metod. Marcus? Freemium. Lätt. Det är ingen, betalapparna funkar inte vidare alls. Utan det är ju just med freemium-modellen och gratis kan du få in folk ganska enkelt. För barriären går ner. Men sen gäller det att jobba med att tydliggöra vad är de betalar för och känna att de har ett värde. Och sen det finns ju en till affärsmodell också egentligen som är annonsering.
Och viktigt där att man inte underskattar hur svårt det faktiskt är att tänka på att det typ inte finns någon global annonsmarknad, utan alla annonsmarknader är lokala. Vad ser ni framöver? Viktigaste plattformar? Kommer det bli någonting av HTML native, eller sitter vi fast i inte bara Android och iOS utan Windows Phone och BlackBerry är väl döende nu, men det kommer ju, det finns ju några contenders där på väg upp. Jag tror det beror lite på vilken marknad man kollar på. Vi har ju ganska många användare i Indien till exempel, och där har vi sett, nu har vi hållit på i 4 år och det vände ganska fort. Mm. I början var det bara Symbian, idag är det bara Android. Mm. Men nu börjar vi faktiskt se Windows Phone växa väldigt, väldigt fort. Vi har haft lite som strategi, vi har ju gått emot allting ni har sagt i princip. Vi har ju varit på alla plattformar från day one, kör global och allting, men vi har ju märkt att det är många som går över från Android till Windows Phone idag. Mm. Det är en del Android-användare som går över till BlackBerry 10 på vissa marknader i Mellanöstern och Afrika. Men jag tycker att man ska försöka finnas på så många plattformar som möjligt om man kan. Mm. Men så fort man börjar få dåliga betyg för att man inte kan ta hand om den plattformen, då kanske man ska pausa den lite grann. Men, ja, någon? Ja, man måste vara sjukt pragmatisk när man väljer plattform. Det är helt okej att gå på Windows 8. Det finns jättemånga opportunities. Det är en av de plattformarna som växer snabbast. Det finns garanterat produkter som kommer göra små team rika. Gå in och fightas på iOS. Måste man ha lite mer kraft eller tur eller vara rätt. Android är störst. Vill ha mängder av nedladdningar. Vi fick promotions i somras. Vi kan reda på när jag pratade med mitt gamla team. 250 000 nedladdningar per dag. Så att det beror lite på vad man vill vara. Mm. Jag valde Flash som en plattform som alla hatar. Men det var den enda som kunde lösa mina problem 2005. Vilket var en jävligt bra idé, tycker jag i alla fall. Så man måste vara väldigt pragmatisk när man pratar teknik, plattform och vad man ska in. Ta sunda beslut. Det finns inget värre än produktägare som är iOS-fanatiker eller Android-fanatiker, för de ser inte till produktens bästa eller företagets bästa. Så mät, mät, mät. Yes. Sen kan man ju göra lite sådana här, om man tänker efter lite. iOS tjänar man ju i regel mer pengar på, men Android kommer ju extremt stort. Windows, får se, vi har inte börjat göra någonting där än. Men sen finns det ju också, om man tittar på exempelvis Brasilien som vi är nummer 4 i hälsokategorin där. En iPhone med deras importtullar kostar ungefär 10 000 spänn. Brasilien generellt brukar vara svårt att få folk att betala, och om man har gjort online business där, då blir man ju lurad på 60% av alla pengar. Så helt plötsligt är ju 30% som Apple tar är ju svinbra. Men om du har ett jättestort land, en telefon kostar 10 000, så är det en segmentering i sig. Så att helt plötsligt så kan man titta på det landet med lite andra ögon och få en fantastisk premiumaffär som man inte hade trott från början kanske. Sen dessutom så är det inte bara det. Ska du gå in på Android så är det ju Amazon äger en stor del av Android. 80% av alla telefoner som säljs i Kina har inte Play Store installerat. Då måste man gå till lokala Play-butiker om man vill ha en jättestor och den mest snabbväxande marknaden i världen just nu. Jättemånga high-end fina telefoner som inte levereras av något av de västländska bolagen. Så att, ja, gör hemläxan och satsa på rätt marknad. Hanna, har vi några Twitter-frågor? Ja, Feffe Kaufman frågar vad som är era bästa tips för att få ut sin app och få omvärlden medveten om att man finns. Vi täckte det lite grann förut. Har ni något snabbt svar? Köp Facebook. Okej. Facebook-annonser till exempel. Ja, överlägset den bästa kanalen just nu. För oss var det den sämsta kanalen. Ja, men det ändras ju hela tiden. Det är det. just nu är det bästa, men om 2 månader kommer det vara något annat. Och har man inte jättemycket pengar så skulle jag hellre säga då att man måste lägga ner ganska mycket manuellt eget arbete. Ja, ja, det bästa avkastningen alltid är att bli promotad av någon som har många Twitter followers. Någon som har en bra blogg, någon som är gratis. Så bara reach out till sådana som är influential. Så om man inte har någon pengar alls och ska bootstrappa. Det var så jag gjorde de 3 första åren. Mm. Har du några mer frågor? Ja, vi har också en fråga från Daniel som säger att ni pratade ju mycket om att det måste gå snabbt när man väl launchar en app. Men finns det någon strategi för en långsammare tillväxt?
Ja, det är ju det här, launcha snabbt. Du ska ju launcha. Man får launcha, se till att allt funkar. Se till att du får till metoderna för att växa. Inte bara, nu är det klart. Nu bränner vi alla pengar och gör allting på en gång. Utan du får ju se det lite stegvis. I mitt fall så var det ju faktiskt så att vi lanserade en andra produkt. Jag är analytisk fanatiker. Varenda brushstroke som görs i editorn, 182 miljoner om dagen, registreras. Alla funktioner, alla features, alltihopa finns liksom på papper. De här är de funktionerna folk använder i de här ålderskategorierna. Så när vi pressar ut en ny app vet vi exakt vilka features ska vara, vilken ordning de ska finnas och hur bra de måste vara. Vi kör en jävla massa ljudtest på det så att allting är vattentätt. Så att när jag började för 5 år sedan så var det ju gneta liksom sakta men säkert och sen så får liksom traction. Så att det beror på vilket läge man är. Att gå full on med en app som man inte har en aning om hur den fungerar, om den är vattentät eller inte, det skulle jag aldrig göra. Plus att det spelar ingen roll om du får hur många användare som helst om inte du har en bra produkt. Mm. Så att vi ser mer nu, vi vill ha en stor launch, men vi ser ändå, det är ändå i slutändan viktigare att vi har en bra produkt, som jag sagt tidigare. För det hjälper inte att kasta en jättebomb om man ändå inte har någonting som är bra. Då får man Color. Känner alla till Color? Ja. jag vet inte hur många miljoner i riskkapital. 40. Lån. 40 miljoner dollar i riskkapital, launchade som fotoeditor, bombade, blev videoeditor, bombade, lämnade tillbaka pengarna till sina aktieägare och sålde resten till Apple. Så kan man också göra. Vi har en sista fråga här från publiken. Har vi en mic? Jag kan prata högt. Jag tror inte går in i kameran annars, förstår du. För den är inte tillräckligt bra. Jag kan ta en snabbing här som jag alltid säger till mitt team när jag ska bygga en produkt. Om det skulle finnas en knapp i appen som löste mitt problem så skulle det vara en ultimata appen. Så börja alltid därifrån och sen skala bakåt. Lös ett problem med en knapp. Nu går inte det i de flesta fallen. Så att liksom, men det är ett bra tankeexperiment. Förr i tiden på webben på desktop så skulle man ha alla features. I mobilen så ska man ha en feature och den ska vara jävligt bra. Pixelmatic som var min första, det var så här, öppna en bild, 1, 2, 3, spara. Man kan inte göra fel, det gick inte att göra på något annat sätt. Öppna, 1, 2, 3, spara. Dundersuccé, alla fattar när man öppnar appen. Och liksom, kristallklart. Skitbra tips, Carl. Appar går ju i mode och hur liksom håller man intresset kvar vid sin app? Bygg ett bolag, inte en app. Det är ju försök lösa problem, appen är distribution. Jag håller med faktiskt. Det är viktigt att man har en bra vision. Och jag tror att många som jag pratar med kommer till mig och säger alla jag har en bra idé på en app som jag vill bygga. Och då tror jag att man är helt fel ute. Utan man måste tänka mycket, mycket större. Jag vill bli nästa Google. Även om det låter väldigt konstigt. Det är en app. Hur kan det bli nästa Google? Men folk sa samma sak om hemsidor för 10-15 år sedan. Så att, yes. Jag har en till, men det är en väldigt konkret fråga. Okay, ni får mycket mikrobetalningar och så för era tjänster. Hur kan ni ta betalt utan att förlora för mycket transaktionskostnader? Vilket sätt är liksom bästa sätt att ta betalt? Ja, det är ju via App Stores. Det finns inte så många andra alternativ. Det finns ju vissa sätt att gå runt. Jag vet inte om ni har löst det med kreditkort vid sidan om eller PayPal. Men det är ju transaktionskostnader där ändå. Ja, det är 30% som försvinner där. Kommer du ner på kreditkort så klarar du på 5, förutom om det är i Sydamerika. Då är Apple rea. Och med det slutar vi. Så tänk på, gå till Marcus när ni ska lansera i Brasilien. Tack panelen. Ge dem en stor hand.